jättemånga av förslagen går att använda i Sverige. Mycket av de saker som handlar om maten till exempel går att använda i Sverige. En hel del av de förslag som har kommit fram när det gäller boende och hur man ska kunna utnyttja lokaler mer flexibelt och kanske inte bara en byggnad för ett ändamål och en annan byggnad för ett annat ändamål, utan faktiskt se möjligheterna på ett annat sätt. Kommer också till att kunna tillgodogöras i Sverige. Självklart också transportlösningar och saker och ting som kommit fram på den vägen. En annan insikt är att det finns oerhört mycket mer intresse för den lokala odlingen och att vi ser kanske en återgång till att ha mera lokala råvaror i maten. Och en tredje insikt är att det finns fantastisk utvecklingspotential och en enorm möjlighet för kunskapsöverföring mellan olika länder och mellan olika områden. Flera av exemplen handlar om att äta insekter. Och vid första tanken känns det för mig ganska konstigt sådär, men om man paketerar det rätt, om man ser till att använda det på rätt sätt, så är det ju naturligtvis en jättebra åtgärd. Och det är egentligen inte konstigare än att vi i Sverige äter räkor och kräftor och den typen av mat. Så att det handlar mer om att vänja sig vid tanken, att se vad som är vanligt, vad man brukar inte göra. Vi är oerhört beroende av vilka vanor vi har. Men de kan brytas. Och med en bra förpackning på insektsmaten så tror jag att det kan bli en jättestor grej. Många av förslagen handlar om transporter. Ett av förslagen som inte gick vidare men som Agneta Persson ändå fastnade för handlar om vindkraft i tunnelbanan. Ett exempel är att utnyttja vindkraften i tunnelbanan. Den vind som genereras i tunnlar när det passerar tåg tycker jag låter jättespännande. Och naturligtvis så är det under förutsättningen att det inte gör att tågen måste använda mer energi för att kunna använda vindkraften där. Men det tycker jag är en fantastiskt innovativ tanke som jag hoppas ska bära hela vägen.